Nej. Är det hydraulisk? Eller? Det gungar som fan. Nej, det är lina. Jag baxar nästa. Gör så. Vad fan hände? Vadå? Jag bara ryckte till den hissen såg jag. Ja, fan vad använder jag sedan? Verklig hiss. Ja, riktigt död. Graham Brothers. Ska jag vänta ner eller? Nej, du får jättegärna hänga med istället. Jag har aldrig testat att dra i innerdörren. Varför är det så guckig? Lång lina. Åh jävlar vad det är på våningen. Innan det att det finns två hissar. Sönder och fortsätter. Vad säger det? Måste vara vitt och rörre.